jaktstuga mycket. Märker du den här kraftiga nedgången hos dig? Ja, man kan säga att ifrån de tuffa vintrarna som var då 2010-11, sen var det ju stabilt ända fram till 2019. Mm. Det, nu vet vi att vissa stammar går alltid upp och ner, så här kultingar dör under tuffa vårar och så vidare. Men det gick upp och ner, men det var ändå stabilt, alltså trenden. Men 2019 hände någonting. På mina marker sköt vi bara 30% av vad vi har gjort åren innan. Alltså från ett år till ett annat? Ja. Var det efter torrsommaren? Ja, efter 2018 hade vi jättefin säsong i Skåne. Och sen 2019 så var det kraftig nedgång, minst sagt. Det var... var är ni? Men de säger ju... Ja, nu är ungefär samma uppe i... Nu är jag i Skåne och du är i Östergötland. Ja, ja. Men alltså det märks ju, hos mig märks det ju på de marker, större marker alltså, där man har, du vet, det är mycket drevjakter och sånt, där man utfodrar mycket. Mm. Där är nedgången mycket, mycket tydlig. Mm. Men i skogsmarkerna där jag jagar, där har vi, det är inte lika mycket som för 3-4 år sedan, det är det inte. Men absolut inga problem att hitta vildsvin när vi jagar. Alltså. Och på mina egna marker så... Nästan lika mycket problem i somras som gick nu som sommaren innan 2018. Alltså problem med spannmål och så. Okay. Men det jag har märkt är att det är någonting som har hänt. För vi hade enormt mycket kulting i våras. Jag får inte tag i en kulting. Jag ser inte en kulting nu. Så det kan ju vara den här salmonellan och pratar om, du vet, sådär. Men om man går till Skåne igen då, vad är skälet då? Vad tror du är skälet? Det kan ju inte finnas ett skäl. Om stammen går ner så våldsamt. Alltså, tittar vi milda vintrar, de har det hur bra som helst med fodertillgång, oavsett om man fodrar eller inte fodrar och så vidare. Och så bara störtdyker det. Och vad var det som förändrades? Vi hade en väldigt torr sommar året innan. Det gjorde ju att det blev ganska tufft för många lantbrukare att få det gå runt. Man fick en mindre tolerans, tror jag, mot vildsvinen. Kraven på avskjutning ökade, jag tänker. Ja, jag tror det. Och sen på våren 2019 så blev ju då mörkerkikarsikterna lagliga. Och sedan så... I efterhand så kunde jag ju se då, och många andra, att just kultingarna bara såg jättefint ut på våren. Och sen var de inte där på hösten. Nej. Och då fattar man ingenting vad det berodde på. Men förmodligen, och det är ju spekulationer, men jag tror det är summan av kardemumman. Salmonella, kanske något annat virus som slår ut kultingarna när de slutar dia. I kombination med att jägarkåren har blivit mycket mer effektiva. På nattjakten helt enkelt. Plus då ökar krav på avskjutning helt enkelt. Ja. Toleransen har minskat. Och om inte jag missminner mig så gick avskjutningen upp ganska kraftigt också i Jägarförbundets statistik där det året. Va? Så att, för ett skäl till att det dök i deras statistik nu då från mellan 2021 till 2022 var ju att det peakade ju också mellan 2019 och 2021. Det gick ju upp ganska kraftigt där. Det sköts ju över 160 000 enligt deras statistik. Och två år tidigare 140, 138 eller något sånt där. Så att det var ju någonting som hände där. Ja. Och sen var det ju, fick vi en pandemi som gjorde att väldigt många kunde ju inte göra de som var de var tvungna att jaga gris istället för att åka till Thailand. Exakt. Så som vanligt summan av kardemumman förmodligen. Ja, och ser vi hemma då så börjar det ju, kommer det ju tillbaks. På många ställen okej, men på många ställen inte, va? Ofta är det ju så att man har en viss stam man förtjänar också, delvis, va? Ja, nej, men alltså det har ju varit så gott om gris på så många ställen så förvaltningen har ju kanske inte varit så genomtänkt, utan folk skjuter den gris de ser. Alltså det är ungefär som om det vore ett oändligt tillgång. Så var det. Men i mina marker så tror jag
en stor del av den region där jag jagar, där spelar mörkersikterna in, garanterat. Eftersom alltså, lantbrukarna vill bli av med vildsvinen och nu har ni möjligheter och så vidare. Sen tror jag också att det är så här att om man köper ett mörkerrikt medel för x antal 10 000 lappar, då vill du ha valuta för pengarna också. Då går du ut och jagar. Ja, det är klart att man vill prova sina nya grejer. Ja, men så är det. Har man då suttit i mörkret där eller med någon åtelkamera eller åtelbelysning och så vidare och inte varit så lyckosam, och sen så får man de här fantastiska grejerna. Ja. Så det är klart man ska ut och prova. Ja, men alltså jag har ju ett sånt där, det är fantastiskt alltså, men jag har ju stora marker att skydda, men tror inte att det är lite vid sidan om ämnen, men tror inte att det här mörkerhjälpmedlen är lite som för länge sedan när åteljakten exploderade? För då skulle ju alla ha en åtel. Mm. Alla byggde åtlar och spridare och kärade träd och byggde kojor och så vidare. Och varenda jägare jag kände var hade en åtel. Mm. Och så gick åren och nu står åtlarna, i Östergötland står nästan alla åtlar övervuxna och tomma. Okay. Alltså man tror, alltså man liksom... Ja, men allting har ju nyhetens behag och sen så... det är ju inte så socialt, om vi säger så, som jagar på dagen. Alltså man sitter kanske ensam eller två och två och går då vildsvinsstammen ner också, så blir det ju lite jobbigt att sitta. Okej, nu har vi ju, det har ju hänt så fantastiskt mycket som en annan börjar med just med vakjakt, med åtelkamera. Man, liksom, man blir ju mer effektiv hela vägen. Va? Men minskar stammen så är det klart, då minskar ju jakttrycket också. Va? Och då kommer de ju tillbaka igen. Och vi vet ju vilken reproduktionshastighet de har. Ju, så att... Ja, men det, för det är det som om vi, nu vet vi att vi generellt har ju stammen gått ner. Det, allting pekar ju på det. Men eftersom vildsvinet inte riktigt fungerar som de andra arterna som vi kan jaga, så kan det gå snabbt. Vad tror du? Hur ser det ut? Liksom? Vad är framtiden? Ja, om man nu hade haft den här kristallkulan. Tittar man tillbaka i tiden vad man har varit med om, den resan med viltstammarna, oavsett om det är vildsvin eller rådjur eller älgar och så vidare, så det största hotet som jag ser, det är om vi får hitta afrikansk svinpest. Ja, jo, det är sant. Får vi hitta den, då är det 100% dödlighet. Och kan vi inte kväsa det utbrottet i sin linda, då kommer vi ha väldigt, väldigt få vildsvin. Det kommer att komma hit, menar du? Det kommer att komma. Jag tror ju att det är mer en fråga om när än om. Mm. Nu har vi tack och lov Östersjön då som... Det är inga vildsvin som kommer att ta hit det. Nej, det kommer ju ske på mänsklig hand. Det räcker ju att någon åker ner och jagar i Polen eller Tyskland eller vad man nu har det och trampar i en grisskit och så klapsar man hem med de kängorna ut på sin egen åter och så vips så har vi det. Va? Eller på något annat vis med något infekterat kött och sånt. Va? Och det är ju så oerhört smittsamt. Va? Och det här sköljer ju över hela Väster eller Europa nu, tuggar sig ju fram in i Tyskland. De kommer aldrig kunna stoppa det. Va? Men du har ju kontakt på kontinenten. Så hur ser det ut där då? Alltså hur allvarlig är den här? Ja, det är ju 100% dödlighet. Alltså där du har det, där har du inga vildsvin. Så pass alltså. Det är bara superrent. Och sen så kommer de ju tillbaks, men då har du ju tydligen så att det kan ligga kvar i marken så att det poppar upp igen. Va? Okay. Så det ser ju ganska mörkt ut på kontinenten då för vildsvinen. Det gör det. Och sen har du hela tamgris, alltså produktionen. Alltså, jo, det är ju enorma värden som står på spel, inte bara jaktligt sett. Utan... Men en annan sak jag tänkt på när det gäller att vi har inga vildsvin på markerna. Frågan som många säger är att jag tycker att på flera håll i alla fall så har vildsvin också ändrat beteenden. Alltså det är en större mark som vi jagar på några gånger om året, bara flera bondmarker som går ihop. Och då skulle de ställa in jakten förra säsongen. Vi har inga grisar, vi ser inga grisar. Men du får komma och släppa hund om du vill. Ja, det var ju upptag efter 5 minuter. De går inte ut. Alltså de stannar i skogen, grisarna. Därför att trycket på åkrarna på de markerna varit så hårt alltså med skyddsjakt. Så att det är klart de går ut, men inte, alltså de är otroligt störningskänsliga. Ja, ja. Och håller sig väldigt mycket för sig själva och sådär. Så det kan ju... Ja, men kommer svinpesten då kört, men jag menar, de, i rena skogsbygder i norra Småland och så, där har vi ju på vissa håll jätte
jättegott om vildsvin. Mm. Och det är ren skogsmark alltså. Ja. Så de är ju en enorma överlevare och anpassar sig till som vi ser omöjliga omständigheter. Alltså, ja, visst. Nej, alltså, jag menar, vi ska ju komma ihåg att vi har att göra med ett djur som är mer läraktigt och intelligent än vad en hund är. Och anpassningsbart något fantastiskt. Vi kan ju bara se lite grann hur de har ändrat beteende där jag jagar. Jag menar, när jag började jaga så det var ju en straffspark att skjuta på ståndskall. Ja, ja. Idag är det nästan hopplöst. De går in tätt? Ja, de vet ju vad som väntar. Va? Du kan få upptag någonstans i tre skall och sen är raka vägen in i en vass eller det tätaste, ja, du kan hitta. Och sen biter de sig fast, ja, där. Va? Ja. Och jag pratade lite grann med tyskar och så vidare som menar på att deras vildsvin blir mer och mer aggressiva för varje generation. Därför att de som springer, de dör. Ja, ja. De som stannar kvar in i tätningarna där det och slåss med hundar och hundförare. De överlever i större omfattning. Intressant att du säger det, för det där jag tänkt på. Det är helt klart så att de är mer de aggressiva är väl rätt ord kanske, men försvarsbenägna. Ja, alltså. Precis. De har ju sin fulla rätt att försvara sig. Ja, precis. Så att, men alltså, så vi får ju ett urval så att säga som kan bli lite intressant ju med tiden. Har vi blivit duktigare också på att jaga vildsvin? Är det ett skäl till att det, alltså folk har blivit bättre? Folk har lärt sig att jaga vildsvin. Hundarna har blivit bättre. Ja, så är det väl. Det har väl spelat väl också in i det här? Ja, men jag menar, när vildsvinen kom till Skåne i mitten på 80-talet. Jag menar, då det var ju rådjursjakt med tax, drev och små drivande hundar. Det fanns inga spetshundar i princip. Jag är ju uppe mot Smålandsgränsen och jagar man ju kanske med älghundar, men annars så var det ju liksom småviltjakt med förstehundar och sen var det rådjursjakt helt enkelt. Vi hade ju inte hundar som kunde ta sig an det här viltet. Så vi hade ju längre startsträcka, men ni hade förmodligen lite längre eftersom ni hade era spetshundar. Ja, men steget från en el till ett vildsvin är inte så himla stort, men från ett rådjur till ett vildsvin är det betydligt större. Ja. Så vi hade ju en ganska lång inlärningskurva så att säga, med att ta in nya raser och lära oss hur vi skulle göra. Så det har varit en intressant resa. Helt klart. Ja, det är ett otroligt spännande vilt. Och bara inte den afrikanska svinpesten kom hit så tror jag att jag kommer jaga vildsvin med mina hundar så länge jag kan gå. För jag tror nog att vi har, alltså visst det går upp och ner och nu går det ner och det är katastrofdåligt i vissa lägen. Men har man specialiserade hundar och verkligen jobbar för det, då hittar man vildsvin. Alltså. Det, ja, absolut. Va? Det skulle jag vilja påstå. Absolut. Och det är ju vilken inställning man har i ett område till dem, om hur man vill hantera dem och hur man vill förvalta dem. Ja. För jag menar, de är här för att stanna, va? Det är det enda hotet vi har, det är som sagt svinpesten. Så de får vi leva med. Ja.